Stockholm central som tidigare nämnt. Men här är ett litet speciellt tåg. Tada! Regnbågsfärgat X2000. Ja. Men om man tittar där står det Europe Pride 2018 Stockholm Gothenburg. Så det verkar vara reklam för Pride-festivalen. Ja, där har någon rivit av lite så det syns på vanliga. Tråkigt. Men här, hur som helst, på vanliga så står det vanliga SJ-grejen. Vem du än är, vart du än ska. Ja, klassiskt SJ-motto. Eller om man ska kalla det motto. Jag vet inte om man ska kalla det motto. Men... Jag såg det. Det är ju snyggt ändå. Eller det är väldigt ovanligt. Det är väldigt sällan man ser regnbågsfärgade tåg. Kolla. Man går bra på det.